I TV2 har Rapport börjat. Om man anstränger sig kan man krångla till språket riktigt ordentligt. Se och hör bara hur eleven i kvällens program drillas i krångelskolan för att lära denna ädla konst. För min del vill jag inte stå i kö annat än om jag får stå ensam. Tar man i kopparormen så slänger den sig iväg i alla fall om man står där med stjärten i handen. Anatomi är någonting som alla människor har, men det syns mest på flickor. Välkomna till Krångelskolan. Det är någon som har skrivit här, vi behöver en bro över ån. Men det går inte. Så kan vi inte ha det. Nej, så kan man inte skriva till kommunstyrelsen. Nej. Ja, jag har inte fått kläm på det här. Kläm? Det handlar om teknik. Man måste lära sig tekniken. Var inte orolig, det här ska vi få att låta perfekt. Det är ett par små justeringar här. Titta här till exempel. Bro. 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 Det låter så futtigt. Vi måste abstrahera. Jaha. Ja, visst. En duglig tjänsteman abstraherar. Han flyttar upp. Flyttar upp? Ja, brev. Upp, försändelse av brev, typ bra, brev, dåligt, bro, försök. Väg av brotyp? Ja, eller kanske vägförbindelse av brotyp. Och så in med störningsmoment, vägförbindelse över smärre vattendrag, komma av brotyp, över ån. Ja, men då blir det ju mer. Så visst blir det det. Och detta är ju ändå bara början. Vad för slags förbindelse? Tillfällig eller permanent? Permanent. Alltså, vi behöver permanent vägförbindelse över smärre vattendrag. Komma av brotyp över ån. Ja, det låter ju bra. Bro. Är det bättre? Ja, det är det. Det gör intryck. Det ger pondus och stadga, men det är klart vi ska fylla hela pappret. Det finns så många trevliga sätt man kan använda om man vill få det att låta myndigt och officiellt. Det varmaste hjärta som någonsin trampat på vår jord. Föran att leka med tändstickor är stor. Jag har hört talas om en flicka som satt i fönstret och lekte med en tändsticka hon fick tag i. Hon ramlade ner från fönstret ner på gatan och dog. När vi kom tillbaka till stationen var vårt tåg spårlöst försvunnet. Varifrån kommer egentligen alla orden vi har i svenskan? Ja, många av dem har ju funnits där hela tiden, kan man väl säga. Men många är lånord som vi har tagit in från andra språk. Ta sådana vanliga ord som till exempel pojke och tjej. Pojke, det är ett finskt ord. Och det är långt ifrån det enda ordet, finska ordet vi har i svenskan. Tjej är romani, senarnas språk, och det härstammar alltså ytterst från Indien. Och tjej har lite slangkaraktär, det är ett slangord från början, och det kan man säga om flera andra ord. Chi till exempel, som betyder inget, det kommer också från romani. Och ordet vishan om landsbygden, ett romaniord som betyder skog från början. En fasansfull tanke slog mig. Vad skulle hända med våra visor om byråkraterna skrev texterna? Ja, till exempel, vi går över dagstängda berg, faller av. Undertecknade är under icke-fordonsburen förflyttning på väg över urbergsformationer med klara inslag av kondenserad luftfuktighet, faller av.
som lånat av smaragderna sin färg faller av. Vilka kulörmässiga kvaliteter varit föremål för lån från grönfärgade enheter ur mineralriket faller av? Och sorger har vi inga, våra glada visor klinga när vi går över dagstänkta berg faller av. Och deprimerande sinnestillstånd är icke tillfinnandes. Undertecknades av munterhet präglade musikaliska enheter avger sin klang när undertecknade är under icke fordonsburen förflyttning på väg över urbergsformationer med klara inslag av kondenserad luftfuktighet faller av. Till och med ett sånt allmänt begrepp som snö, det saknas i eskimospråket. Om du nu skulle prata med just eskimoer. De saknar ordet snö, utan de har istället, jag har hört uppgifter på över 40 olika begrepp istället. Alltså ett begrepp för blöt snö, ett för skarsnö och ett för kramsnö och allt vad det heter. Medan däremot det övergripande begreppet snö, det saknas. Ska vi göra substantiv mycket effektivt? Men varför måste vi krångla till det? Lilla gumman, det är så här. Skriver vi behöver en bro över ån till kommunen. Då förstår de inte det. De förstår inte det. Det är för enkelt. Det är för platt. Det saknar tyngd. Man går förbi det, man glömmer bort det. Jag menar, det verkar slarvigt också att skriva så där kort och produst till kommunen. Som man inte har lagt ner något arbete alls på det här. Jag menar, man måste tala med människor på deras eget språk. Vi skriver till exempel inte på kinesiska. Vi skriver inte heller på vanlig svenska. Vi skriver på kanslisvenska. Nästa knep. Göra substantiv. Vi behöver inga verb, absolut inga verb. Vi behöver ha ett substantiv. Behov? Ja visst, säg nu det här med behov. Vi har ett behov. Nej, vi har inte ett behov. Det föreligger ett behov. Det föreligger ett behov av permanent vägförbindelse över smärre vattendrag. Komma av brotyp över ån. Jaha, föreligger? Nej, men kan man möjligen säga konstatera förekomsten av? Nej, men det är ju bra. Nej, men det är ju alldeles utmärkt. Du snappar. Snappar? Snappar, vad tänker jag på? Du anpassar dig tämligen väl och ganska omgående till situationen. Ett skämt, vad har vi här nu? Jo, vi konstaterar förekomsten av ett behov av en permanent vägförbindelse över smärre vattendrag, komma av brotyp över ån. Ja! Poesi. Det är som poesi. Men det kan bli bättre. Vi. Det är alldeles för brutalt för den här texten. Vi måste komma i nivå med kommunstyrelsen. Vi måste närma oss kommunstyrelsen på deras våglängd. Föddes 1749. Nej, stopp ett tag. Det heter inte Goethe, det heter Goethe.
Men det står goete. Ja, oe uttalas som ö. Så att det heter inte goete utan göte. Fortsätt. Göte var en stor pöt. Gode Gud, var snäll och lyssna inte på mitt solo förrän på lördag, Bettan. Gode Gud, om du inte tar tillbaka babyn så kommer inte jag städa mitt rum. Käre Gud, blir du arg när du ser plastblommor? Det skulle jag bli om jag gjorde riktiga, Tina. Jo, man har ju lite kontaktproblem. Ja, det var det att jag tände på en tjej som heter Majsan som går i plugget. Och då tänkte jag att jag måste väl ta reda på hur man bärs åt när man tar kontakt med andra könet. Så jag frågade Svenskmajen då. För att han borde ju veta, han kan lite om poesi och Romeo och det. Så jag frågade då, och då sa han att ja, det är viktigt att man har ett vårdarspråk och att man har känsla när man tar kontakt och man vill göra ett gott första intryck. Och sen kom den där kvällen då och jag hade ju svida upp med och deodorantat och hela grejen va. Och jag gick där och tränade. Din hud är som honung och dina ögon som brunnar. Och hela rasket va, ett jättebatteri. Så kom jag fram där och då stod Majsan där. Hon hade svida upp så hon var jättefin va. Och så tittade hon på mig. Och så tittade jag på henne. Och så sa jag, vilka schyssta pattar. Det är skitbra. Hon hajade direkt alltså. Vadå inget språk? Man ska väl säga som det är, konkret alltså. Ja, som Majen skulle ha sagt då. Ja, men hade jag sagt vilka attraktiva företräden fröken Majsan har, då hade det aldrig gått. En del ord som verkligen kan ha konstiga ursprung, det är slangord. Och ett sånt ord som polare till exempel, det går tillbaka på en slags list som bedragare hade i Tyskland förr i tiden. Det var på så sätt att en del bedragare jobbade ihop med varandra. Och då kunde en av dem försöka ta kontakt med någon köpare och säga att han hade några värdefulla familjejuveler eller någon annan dyrbarhet som han ville sälja. Och sen kom då kamraten liksom av en tillfällighet och fick se det här och sa, ja, men det här är ju helt fantastiska saker. Om du köper det här så gör du en verkligt god affär, för att jag råkar känna till en hel del om juveler och det här är mycket, mycket dyrbara saker. Och de här som då låtsades sälja sina familjejuveler, de utgav sig också ofta för att vara landsflyktiga polska officerare. Och därför så kom de att kallas för pole på tyska. Och det blev polare på svenska. Den här reklamen tog Konsum snabbt bort när det spred sig att man kunde förändra hela innehållet genom två små enkla prickar. Somliga frimärken är så sällsynta att det nästan inte finns.
Byxor är ett originellt substantiv så tillvida att det är singularis upp till och pluralis ner till. Därför är det svårt att handskas med. Trosor är mycket lättare. Boktryckaren visade sig vara en liten sattyp. Vi? Ja, vi som bor i området. Vi är inga personer. Ingen mänsklig anknytning får förekomma. Man får aldrig avslöja ett, vem det gäller, två, vem som skriver. Eller vad det handlar om. Jo, det ska med. Vad det handlar om ska med. Men man måste objektivisera texten så att myndigheten förstår, så att den smälter in. Istället för vi brukar vi använda, det är uppenbart att. Gör ett försök. Aha, det är uppenbart att det föreligger ett behov av ett konstaterande av förekomsten av ett behov av en permanent... Nej, nu ska inte rusa stad här, lilla gumman, det är rätt tänkt. Men det är kanske lite fyrkantigt. Ha för handen brukar vara bra. Jag gör ett försök. Det är uppenbart att vi här har för handen en situation där man lätt kan konstatera förekomsten av ett behov av... permanent vägförbindelse över smärre vattendrag, komma av brotyp över ån, pondus, elegans, poesi. Ja, men nu sa du vi två gånger. Vi tar vi bort, vi tar alltid bort vi, in med man och det. Jaha, just det, man och det. Ja, då blir det så här alltså. Det är uppenbart att man här har för handen en situation där det lätt kan konstateras förekomsten av ett behov av en permanent vägförbindelse över smärre vattendrag, komma av brotyp över ån. Är vi klara nu då? Nej, inte vi klara inte. Det är ju nu som det roliga kommer. Är de flesta kockar män och tvärtom. Hästens ben slutar med en hov. Den har samma form som en hästsko. Den lättaste rörelsen i gymnastik är giv akt. God dag. Jag skulle vilja ha någonting krångligt, någonting riktigt krångligt. Då har du kommit till rätt ställe. Krångligare vi gör det här, för kungliga tillkrånglig kan man inte gärna göra det. Uttryckte jag mig för tydligt nu kanske? Ja, det gjorde du nog, för nu fattar jag alltihop. Ja, jag är alldeles slut. Jag är fullständigt utpumpad. För jag har hållit på att krångla till och krångla till i denna dag som inte klokt. Vill du höra? Ja. Att vara innehavare av existens eller att inte vara innehavare av existens, det är i dagens läge den mest akuta frågeställningen. Härligt, härligt. Shakespeare kan gå och lägga sig med sin att vara eller inte vara, pytt. Han kan gå och lägga sig. Jag har en till här. Ja. Det är ett ordspråk som jag har under disken. Jag krånglar till det lite grann. Ja. Den ensvådeskadade individen vidtar som en följd av tidigare upplevelser skyddsåtgärder i avsikt att maximera avståndet till varje sammanhang där eld förekommer. Bränt barn skyr elden. Mm-hmm. Men du använder ju också eld, inte det är lite för mycket. Tänk att det ska vara så svårt att krångla till det. Ja,
Det får man acceptera. Men jag har en annan här. Det är också ett ordspråk. Den går så här. En enda storhet av konkret karaktär kan sägas vara av en helt annan positiv natur än väsentligt större kvantiteter. Till exempel ett tiotal av mer abstrakt slag. Vilka kanske snarare bör förses med negativa förtecken. Det måste vara din bästa, för jag fattar ingenting. Du fattar ingenting? Inte dyft. Åh, vad glad jag blir. Men det kan vi gissa i alla fall. Kan inte, säg det. Ska se. Mm. Bättre en fågel i handen än 10 i skogen. Toppen! Ja, visst är den bra. Jag är så nöjd, den nästan förflyttar sig. Jag tar mig. Den. Du tar den, inslagen. Med rosett. Ska det vara en present? Begravningar tar man på sig något svart om man har det. Annars går det bra med något annat. Huvudsaken är att hjärtat är svart. Till födelsedagspresent fick jag en klänning. Den är så svår att ta på sig för knapparna är där bak och själv är jag där fram. I Turkiet har ofta männen turbiner på huvudet. Men inget ord tror jag har så många omskrivningar som att dö. Och omskrivningarna, de kan vara förmildrande så när man säger att någon har gått bort eller insomnat eller avlidit. De kan vara religiösa. Man säger till exempel han har fått hembud eller han har gått hem till sin skapare. Och så finns det massor av ganska skämtsamma uttryck. Kila vidare. Kila runt hörnet. Trä på sig träfracken, ta ner skylten, kola vippen, trilla av pinn. Och det här sista, trilla av pinn, det syftar ju egentligen på en fågel som sitter då på en pinne i en bur och så en dag så har den ramlat ner och ligger på botten där av buren. Man gör utredningar, det vet vi. Men vet ni att man också utreder hur vi förflyttar oss? Det kallas för motilitetsstudier, upplevelseskillnader vid utomhusförflyttningar. Förmågan att krypa. Förmågan att krypa är medfödd, men skickligheten och behärskningen tränas upp och uppövas ända till dess barnet börjar gå. Även därefter fortsätter barnet att krypa i många situationer. Den vuxna människan kryper då kraven är större på balans än på hastighet. Den låga tyngdpunkten och långsamma hastigheten gör följderna av misstag små. Vad skulle man göra om det inte fanns någon TV? Ja, inte vet jag. Strutsen är en väldigt snabb fågel. Han springer så fort att en häst kommer efter. Fångarnas hungerstrejk gav ett magert resultat. I det japanska språket finns det visserligen ett ord som kan översättas direkt till nej. Men i det japanska tänkesättet och beteendesättet, där förekommer det överhuvudtaget inte att man säger nej. Utan det starkaste uttrycket för avståndstagande på japanska, det är ja, det är mycket, men det är mycket svårt. Och det är klart, är det en japan som lär sig att säga detta på svenska? Ja, det är mycket svårt. När han menar nej.
Den japanen kommer inte att bli förstådd här i Sverige överhuvudtaget. Och ändå så har han lärt sig just de svenska orden och de svenska uttrycken. Så man måste alltså lära sig också ett nytt sätt att tänka. Inskjutna meningar. Det är uppenbart, både ur den enskilde medborgarens och kanske i ännu högre grad kommunstyrelsens synvinkel, att man här har förhandlande situationer, man lätt kan konstatera förekomsten av ett behov och så vidare och så vidare. Märker du? Både och ur kanske i ännu högre grad. Det är långt till bron. Mycket långt. Vi skjuter in en sats till. Det är uppenbart. Både ur den enskilde medborgarens och kanske i en högre grad kommunstyrelsens synvinkel att man här har för handen en situation. Om än inte akut, så dock värd en relativt hög grad av prioriteringskoefficienten på åtgärdsskalan för kommunen, där det med lätthet kan konstateras förekomsten av ett behov av permanent som sekundär prioritet, kan vi provisorium komma i fråga, vägförbindelse över smärre vattendrag, komma av brotyp över ån. Vi behöver en bro över ån. Förlåt? Ja, det är ju bara det vi vill säga. Vi behöver en bro över ån. Ja, men det är ju det som står här. Under vår bilsemester besökte vi inga släktingar utom en gammal tant som låg vid vägen. Han ramlade av hästen när den plötsligt gjorde en kovändning. Upp under cirkustaket hängde en man i trapetserna och gjorde akrobater.